Jag heter Emilia Lindblom och jag är snart 19 och jag är från Vasa, men jag studerar just nu musik i Jakobstad. Spelar bas och på lågstadiet redan lite börjat testa, men vi hade ju en massa basar där hemma och sådär, så sen till högstadiet började jag ju mera och sen kom jag in på musikinstitutet och då får det igång. Jag är Viktor Nyblom, 19 år, från Esse. Och just nu studerar jag i Jakobstad på YAs musiklinje. Jag spelar trummor. Jag såg en Rasmus-video på tv för 10 år sedan. Jag började bara spela på kuddar och ja, allt sånt. Jag heter Jonathan Sträng och jag är 19 år gammal och studerar nu på Yrkesakademin i Jakobstad. Jag spelar piano och syntar och det är på något sätt så mångsidigt instrument. Det finns så mycket olika möjligheter helt enkelt. Musik är ett sätt för mig att uttrycka känslor som inte jag kan lägga ord på. Thank you.
Thank you.